Alors, jävla frågrömmen är nog. Förlåt. Sorry! Jo! Sorry! Vad är fan? Jag håller sig här för fan. Okej. Okay. Du ska tänka... Redan va? William Beckman. Jag vet inte William. Jag frötar ut det här mycket. Jävla! William Beckman. William. Arnoldus! Batteri slut. Nej. Jo. Du säker? Ja, det stod någonting. Åh, så här. Måste vi göra vidare då? William Beckman. Hey, was dead alive. William Beckman. William Beckman. Jag dömer dig! Hold on! Nej, håll säkert igen. Hold on, jävla. Bra på sån där. Jo då. Nej då. Ah, vill du se på en rolig grej? Nej. Nu. Åh, jävlar, vilken spräck. Åh, jävlar. Adam Hansson. Vi ska hoppa. Helvete. Jag äger det. Full.
Helvete da! Jag är hemma och sova. Nu! Hur är det? Ja, fortfarande. Bra, tror jag. Vi är helt galna. Fan vad roligt. Vad säger man? Fan! Jag var en bön!
Hallå! Upp en gång! Upp! Kommer du? Så jag tittar! Vad är det här? Upp en gång! Kommer du? Vad var gott! Kommer du? Sluta! Sluta! Vad gör du här? Jag håller inte pengar till sonen bara. Den låter ut.